knulla med, befallde Ernst grevt. Visa vad du går för, dvärgjävel, vet ut helt om. Jag makade mig i position och tänkte på Kim Basinger och Michelle Pfeiffer. Bättre och läckrare förmådde jag inte i all hast. Men Ernst arselhål var faktiskt rätt så illa åtgånget. Det liknar från utsidan en glödande meteorkrater omgiven av torra buskar och taggiga snår. När jag stack in det jag hade till testiklarna kände jag dock med en gång att ringmuskeln var mer intakt än morfars. Även om jag bara snudde vid slemhinneväggarna när jag bökade på så var skillnaden markant. Att greppa om gubbskinken över höftknulorna var som att knåda slaktkött. Jag försökte få in en äggande rytm fast jag slank ur hela tiden och inte kände något som helst resultat. Morfar höll mig bakifrån och midjan och styrde fnittrande mina underlivsrörelser. Efter en stunds hetsk tystnad började Ernst skaka av undertryckt skratt. Han höll sig vådligt balanserande om käften men förmådde inte stänga inne sin sataniska glädje. Ho, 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 ho. Huga, hoppla, hurra, hihi, huva. Men ge det då, dra utan, det kittlar så förskräckligt. Men är du tokig, sluta någon gång, klantar Jesus laskpelle. Gud vad det killar, ser så kill i baken. Atcho, anamma, aj, aj, kapten, amen. Jag lydde och drog ut den komiska grunkan ur det svavelångande hålet. Ernst vände ovikt på sig och slickade av sina egna skitrester från karamellklubbeollonet med den långa, mörkröda kameleontungan minst 20 cm utanför de strama getläpparna. Det var en dåres modpyret och det gillar jag skarpt. Därför ska jag skona dig och avstå från min spontana impuls att mosa dig som en lus. Jag ska inte rannsaka dina njurar trots att du svek mig innan extasen nått klimax. Har du förresten glömt vad Buddha vråla i kuksugarsutran? Njutning, kärlek, älskog, lusta, glupskhet. Allt sånt skit led bara till smärta och fruktan.